Idag ska vi blicka västerut. AI fortsätter att driva den amerikanska börsen och idag ska vi plöja ny mark bortom den magnifika 7:an. Varmt välkomna till Börslunch. Välkomna till Rickard Forsmed bredvid mig, Handelsbanken, och Niklas Larsson på Kliens, förstås två kända återvändare, återfallsförbrytare i studion. Börsen går bra och Abercrombie Fitch går särskilt bra, upp absurda 37%. Calls tror jag gick starkt också. Lite oväntat att konsumentaktier går starkt i USA. Ja, nej, men det är en splittrad konsument just nu. Man kan se det liksom i de sena rapporter som kommer in. Ofta så rapporterar ju retail sent här och det är både upp och ner så att säga. Reflektion? Men amerikaner gillar att spendera och kanske att det är ett tecken på att man spenderar på det man har råd med. Skulle det förklara att Walmart var stark, den rapporten, trots att konsumenten var smart? Vi pratade om en splittrad bild kring den amerikanska konsumenten. Vi nämnde Home Depot tidigare som pratade om en svagare efterfrågan. Vill du utveckla det lite, hur man märker av den här splittrade bilden? Jo, men man ser det tydligt och inte minst i de retail-rapporter och de sena rapporter som har kommit in här. Home Depot har en stor exponering mot renovering, husbyggnad och också konsumenten då. Och den var svag. Det är tydligt så att efterfrågan ser lite svagare ut där. Men sen som Niklas sa, det finns ljuspunkter också. Så att, det är en splittrad bild helt klart. Vi ska prata om era reseminnen från Chicago om en liten stund. Men kan man få en teaser redan nu? Bullet point om... Det är fortfarande väldigt hett med datacenter och AI. Allt annat är lite lagom varmt. Så att säga. Ja, även amerikansk industri är polariserad. Kan man säga. Och nu såg vi liksom, vi har sett uppgångar på Wall Street här de senaste dagarna. Uppgången generellt sett har ju drivits mycket av liksom just AI-håsen så att säga. Märker ni av, eller vad skulle ni säga generellt sett om sentimentet just nu? Nu såg vi uppgångar igår, terminen pekar uppåt idag. Vad säger ni om börssentimentet generellt? Nej, men det har ju varit en stark småbolagsmarknad här efter sommaren, helt klart. Man har väl sett, det har ju drivits av högbeta-aktier, en stor andel som inte gör vinst, mycket kortade aktier som har gått starkt. Man har ju sett liksom en viss effekt av att i slutet på oktober här när Fed sänkte men var lite hawkish så har de värsta excesserna lagt sig tycker jag. Man kan se ganska tydligt och saker, jag kallar det att vi är i någon slags tillnyktringsfas kanske. Vi hade en bild uppe med så snackade tillnyktring det verkar vara nyktrast för Russell 2000-bolagen fast de andra sidan hämtat sig väldigt snabbt. Ja, men känslan är att det är väldigt, mer än någonting annat så handlar det om positionering och flöden mer än hur kanske bolagen går. Så att man kommer till jobbet varje morgon och funderar på var ska det här ta vägen idag? Det handlar inte så mycket i realekonomin. Apropå flöden då. Flödet av aktörer som vill puckla på Interlego växer. Exportkreditnämnden och Svensk Exportkredit har lämnat in polisanmälan mot bolaget avseende misstänkt bedrägeri. Och så har Verisure rapporterat första kvartalsrapporten som noterat bolag. VD Austin Lally lät positiv när vi pratade med honom tidigare idag. Q3 very significant because it's the first quarter as a public company and it's an opportunity for us to live up to the commitments that we made. We think Q3 has turned out to be a really strong quarter from both an operational and a financial perspective. We're describing the quarter as promises made, promises kept. Ja, och en längre intervju med vd Austin Lally finns såklart på efn.se. Men det har hänt lite andra nyheter idag också. Medicinteknikbolaget Surgical Science får väl stå för dagens kollaps på börsen. De är ner en bra bit över 60% efter att den tänkta samarbetspartnern Intuitive sagt upp sin avsiktsförklaring med bolaget. Vi pratade tidigare idag med vd Tom Englund och han sa så här. Det kom som en blixt från klar himmel det här beskedet igår. Sen så har vi en dialog med vår viktigaste kund kontinuerligt om hur vi ska bygga framtidens simuleringsmjukvara och teamen jobbar väldigt tätt tillsammans.
Och det är klart att det är en besvikelse givet att vi har kommit ut med tillkännagivandet om 100% tillgänglighet i DV5-plattformen som är deras bästa plattform tidigare. Då. Men samtidigt så återigen så känner vi tillförsikt i att vi tror att simuleringen från Surgical Science kommer att vara en integrerad del av det digitala erbjudandet både för Intuitive men också för andra robotkirurgikunder. Tur i oturen att vi har 2 Amerika-förvaltare som inte äger det här bolaget. Det är lite av en förvaltardarling och jag antar att det gör ont i förvaltarhjärtat när man ser en sån här rörelse. Men när det blir de här stora krascherna så man känner ju med dem som sitter och håller de här aktierna. Det är smärtsamt. Om man ska säga någonting om fenomenet så man förlitar sig väldigt mycket på Intuitives som en kund och som en teknikrisk som nu då blottades. Och tänkvärt okej för den typen av teknikaktier som har binära utfall. Ja, mindre smärtsamt är det däremot för Elektas aktieägare. Aktien rusar runt 14% efter att de har redovisat siffror i linje med förväntningarna. Men i rapporten så konstaterar den nya vd:n Jakob just Bomholt att bolaget ännu inte når sin fulla potential. Och av det skälet så gör man nu om organisationen, vilket kommer innebära kostnadsbesparingar på 500 miljoner kronor och att runt 450 anställda kommer att lämna bolaget. Vi kan också nämna Coffee Stain Group som alltså knoppas av från Embracer och kommer att börja handlas på börsen den 11 december. Men med de nyheterna så kan vi väl ta och återvända lite kring er resa här. Vi pratade ju tidigare om konsumenten och vad vi har fått för indikationer därifrån. Vad har ni annars fått för intryck av er resa ute i Chicago? Vad säger du, Niklas? Nu var det en industrikonferens så det blir väldigt mycket industribolag. Man kommer ofta dit till USA och tänker att äntligen ska vi få liksom se in i hästens mun. Men det pratas ofta ganska lite makro när man väl är på plats. Utan bolagen är väldigt fokuserade på vad de ska göra och kör på. Och det går då väldigt bra, framförallt för allting som är exponerat mot datacenter. AI, allting annat lite trögre än vad man hade hoppats på. Och det är väl lite då. Jag var här för inte så länge sedan och då pratade jag och Linn Hansson om den här återuppbyggnaden av USA, nearshoring. Och det har inte riktigt hänt, så att säga. Sen vet man inte om det är försenat eller om det var en överdrivna förväntningar. Nej, men det finns ju liksom en bred palett av industribolag som kanske inte då har datacenterexponering men kanske heller inte har husexponering utan är någonstans däremellan. Non-res construction, massa bolag som är en del av det här reshoring-temat som Niklas pratar om. Och där har man kanske hoppats på lite mer positiva tongångar tycker jag. Det är lite så med efterfrågan generellt och sådär. Så att reshoring-temat tror jag definitivt lever. Jag tror det finns något liksom, man kan prata om reshoring 2.0 i samband med One Big Beautiful Bill här nästa år och sådär. Men kanske att vi är lite på paus just nu då. Intressant, 2 analogier. En är att den här vi pratade om K-formad utveckling för konsumenten. Den gäller för industribolagen också. Datacenter är vinnare, husbyggare är förlorare. Ja, och sen inte bara husbyggare utan det finns ju en uppsjö av liksom industribolag som har direkt eller indirekt exponering mot residential-cykeln helt enkelt. Du kan ju vara distributör eller du kan sälja luftkonditionering eller så du behöver inte vara husbyggare per se så att säga. Men de har det tufft just nu. Det är helt uppenbart så. Man kan väl säga att konsensus är att man har flyttat fram liksom återhämtningen 3-4 kvartal mot vad vi trodde för ett år sedan, ungefär. Och vad beror det på egentligen? Ja, det är ju bland annat ränteutvecklingen såklart. Vi hade väl kanske hoppats att vi skulle få se mer och nu lutar det väl åt en räntesänkning i december och kanske sen lite paus och sen ett par då under liksom första halvan nästa år. Och många av de här bolagen, de liksom desperat vill ha en kickstart för deras efterfrågan igen och den kommer ju i med att vi får räntesänkning, investeringsvilja och så där i sektorn igen. Tror du det? En räntesänkning i december, är det liksom... Ja, men jag tror ju att det var ju... Man tittar tillbaka några år och säger att när det var låga räntor, då var allt härligt. Och liksom alla var lyckliga. Sen steg räntorna och så tror man lite då att om vi bara sätter på musiken och släcker lamporna så kommer festen igång igen. Och det är ju sällan så. Så att jag är lite försiktig mot att... Men samtidigt, för varje dag som går så blir det en form av uppdämt behov också. Som vi behöver tillfredsställas. Det finns, som vi pratade förra gången, läckande vattenrör
Det är föråldrad infrastruktur på många håll som man måste ta tag i, så att säga. Vad väljer man då? Väljer man som förvaltare de som går bra? Jag vet att jag har en bild på nVent, till exempel ventilationer kopplade till serverhallar, förstås väldigt hett. Comfort Systems är väl också en typisk AI-relaterad vinnare. Eller vill ni hellre köpa billigt i andra sektorer? Man försöker väl hitta en balans i det på något sätt och försöka leta där man tycker sig hitta någon slags långsiktig strukturell tillväxt, så tänker jag i alla fall. Personligen så har jag i min fond dragit ner det husbyggnadsrelaterade exponeringen under hösten faktiskt. Just för att man ser att återhämtningen dröjer. Jag håller med Niklas, jag tror inte heller att allt löser sig med en 25-punkters sänkning och sen är vi igång, så att säga. Men där finns ju också enorma möjligheter när det faktiskt, vi får tecken på att det här faktiskt kan vända och kommer vända. Och sen kanske där jag är mest att leta, det är att hitta de här bolagen som är lite... Man är en distributör, en installatör. För 5 år sedan då installerade man och distribuerade till den marknaden där det investerades pengar då. Och sen har det då, nu letar man sig in och supporterar då kanske utbyggnaden av datacenter för att man kan ställa om. Men man är inte den solklara vinnaren som att du säljer då GPUer som Nvidia. Men att du kan få haka på tåget som går, så att säga. Även om du inte är ett rent spel på det. Är det jobbigt, om vi får upp nVent-grafen igen, är det jobbigt att titta på vinnaraktierna? Du vill ha en balans, du vill inte bara köpa billiga förlorare, och i USA är värderingarna högre än här. Måste man liksom ta ett djupt andetag och köpa något som känns för dyrt? Ja, alltså för dyrt. Det där är en kursgraf på nVent. Värderingen har förvisso blivit lite dyrare, men vinsterna har ju faktiskt stigit ganska kraftigt också. Och det är det som jag tycker är svåra i hela den här liksom explosionen av AI-relaterad capex. Att det är ju vinster här och nu vi ser, vilket har gjort att vinsterna har stigit dramatiskt och värderingarna ser, de har expanderat en del. Men det är fortfarande inte, jag kan inte hävda att nVent är särskilt dyrt, även att aktien är upp kraftigt. Det stora problemet är väl att värdekedjan måste väl fortfarande bevisa sig och visa att hela värdekedjan skapar tillväxt. Just nu tar ju hyperscaler ett stort bett att investera massa miljarder in i det här med en förhoppning och övertygelse att om 3-5 år då kommer vi tjäna massor med pengar på det här. Så att visst att nVent, Comfort liknande, de som bygger infrastrukturen här idag, de tjänar pengar och liksom får fördelarna, men om inte AI slår och blir en betydande del i hela ekonomin, då kommer de heller inte klara sig, så att säga, i långa loppet. Så att, och det är väl det som är den stora, har man den övertygelsen och man vill betala då för kanske 25 gånger vinster, liksom, det krävs ju mer om du ska liksom kunna underskriva en sån investering. Men man kan säga att det fanns ju ingenting av det man hörde bland de här bolagen i Chicago nu då som förändrade den synen. Man pratar ju om liksom fulla orderböcker fram till 2030, en orderbokstillväxt fortfarande på 30-40% i många fall. Så att det går fruktansvärt bra för de här bolagen här och nu. Men har man inte exponering mot datacenter så är det ändå lite tuffare. Ja, men så är det definitivt. Jag tycker att en trend man kan se bland de bolagen som var där, den här automation-trenden. USA har legat efter just på automationssidan. Automation behövs för just reshoring 2.0. Och där tycker jag att där kan man ändå hitta riktig topline-tillväxt när vi går in i 2026 då. Ja, man kan säga att det börjar också bli trånga sektorer. Det är vida känt att det kommer inte finnas elektricitet för alla. Så att det är ju liksom en subtrend i sig. Sen ska det arbetare som ska göra det här. Många av dem pratar spanska och känner sig inte längre lika välkomna i USA. Så att vem ska göra jobbet? Det är också men det är det väl då. Men intressant, äger ni utilities? Tittar man på liksom kraftaktier för att... Nej, men inte utilities i sig. Det skulle man ju ha gjort. För mig är det ju för lågavkastande. Det är tillgångar, så att säga. Men man tittar då på bolagen som, framförallt ett tyskt bolag, som säljer kopplingar då, till såna utilities. Och lite mer. Men när man letar i utkanterna av hela det här AI-temat,
det är lite lättare då att hitta saker som är mer exponerade mot elnätsdelarna. Vi har en graf också på installationsbolag, tror jag, ifall vi får upp en bild på det. Får det säkert alldeles strax. Där har vi Comfort Systems. Vi har ett antal olika bolag här. Jag skulle gärna höra ert resonemang lite grann kring den här sektorn. De är ju då, det är lite det. De här är ju en del av Tale of Two Cities, där Comfort och IES är exponerade mot några datacenter. Och sen lever ju IBP som är ett installationsbolag, men de håller på med isolering istället. Så att de borde inte ha klarat sig så bra, givet det här narrativet. Men de får istället vara med på den här husbyggarmarknaden som faktiskt har klarat sig ganska bra. Man har lyckats exponera mer mot flerfamiljshus. Så att det är ett väldigt bra bolag. De mår mycket bättre när det byggs väldigt mycket nya hus. Men de har hängt med ganska bra, så att säga. Men jag fattar inte varför husbyggarna är motigt, men de är jättehögt värderade på börsen i alla fall. Nej, de är inte jättehögt värderade, men de är högre värderade än vad de brukar, och de har klarat sig extremt bra trots att vi har en bedrövlig en helt frusen husmarknad egentligen i USA då, och det finns ju massa förklaringar. Dels så har ju liksom befintliga bostäder, den marknaden är extra trög, så ska du köpa ett hus i USA så kanske du måste bygga nytt, så att säga. Och sen har de varit extremt duktiga också på att tycker jag, operativt managera den här jobbiga perioden. Man har blivit mycket mer kapitallätta och liksom bra kassaflöden genom hela den här perioden. Så att jag förstår lite grann av varför de har klarat sig så väl, men det är klart, man kan ifrågasätta att de handlas där de gör, tycker jag. Fast det är en intressant trend. Jag har också läst att man blir duktigare på att bygga mindre nya hus och billigare nya hus, så att de ska bli billigare än begagnade hus. Och det finns ju massa husbyggare som vi pratar med som säger just det där att folk skippar det tredje badrummet eller det extra sovrummet. Så är det ju definitivt. Färre och mindre bells and whistles, som man säger. Men den stora grejen är ju, det är ju extremt dyrt. Tittar man på vad det kostar för en förstagångsköpare, de har inte råd, oavsett vad de här husbyggarna gör. Någon gång så kommer det folk som då tjänar mycket mer och de har råd att göra det. Men då är dels själva huset kostar, som har ökat, jag tror nästan det har dubblats om du sitter tillbaka till 5-6 år, och sen så har du en betydligt högre ränta än vad det har varit historiskt. Det gör ju att det blir väldigt dyrt för första gångs köparen. Sen har vi också den här dynamiken med att amerikanare tar 30-åriga bolån som gör att har du flyttat in de senaste 5 åren eller innan de här räntorna steg och kanske låst in 2-3% räntor, så vill du inte sälja det för att sen flytta in och teckna ett nytt lån på 6-7. Du kan då inte flytta med dig dina bolån. Som ju, det är en stor del av problematiken. Och man kan ju säga även här, det verkar vara temat idag med polarisering, även här på husbyggarmarknaden kan man säga att den marknaden är också extremt polariserad. De bolagen som har klarat sig bäst är antingen de som är nästan inriktade mot affordable housing och liksom enkla hus. Ja, precis. Eller då de här bolagen som är i liksom high-end-segmentet där folk kanske inte behöver ta lån överhuvudtaget för att köpa. Så där är också tydlig polarisering, tycker jag. Undrar också, ni nämnde SiteOne innan vi kom hit till programmet som ni hade med som ett eventuellt case kopplat till trädgårdsbranschen, om jag förstår det rätt. Kan man på något sätt koppla det här till liksom, husbyggande? Absolut, men de har ju också en exponering mot, SiteOne är ju den största distributören i USA mot landscaping generellt, alltså produkter och gödsel och liksom... Kan inte sälja huset och flytta bygga om trädgården istället. Men så har det varit, så att säga. Samtidigt som de drivs så mycket av en del är ju även här nybygge. Sen är det ju en stor del som är underhåll av befintliga saker också. Så men som man ser på grafen, de har ju haft ganska tuffa år här i spåren av just precis det vi har pratat om nu under några minuter. Det jag gillar med SiteOne är att de är liksom duktiga operatörer i grunden, duktiga förvärvare och tror jag kommer liksom kunna genomlida den här tuffa perioden vi kanske står inför nu ett par kvartal till då, men ändå att du får en viss topline-tillväxt men också får leverage ner till sista raden på vinsterna och faktiskt det blir som
nästan som en fri option på att också husmarknaden kan vända då, för det kommer de gynnas av. Så att du får en bra stabil business i grunden med en tydlig option på en bättre utveckling där. Och aktien är upp ungefär 3% year to date. Ja, precis. Men det är inte ett bolag som har gått bra och de har haft problem liksom under ett antal år nu, drivet av just det här vi har pratat om. Tiden går fort om man har roligt. Det har gått nästan 20 minuter. 10 sekunder avslutningsvis. Private credit hade jag tänkt fråga om. Passar inte riktigt in i narrativet, men många tänker på det innan man somnar. Det är ju, när man börjar prata om private credit så får det ens tankar gå tillbaka till 2007. Alltså en stor kredittillgångsmassa som har växt enormt mycket. Det handlar ju då om att private equity lånar ut pengar till bolag istället för att bankerna ska göra det. Så att du har inte samma systemrisk. Samtidigt finns det ju väldigt högljudda, välinformerade herrar där ute som höjer ett varningens finger. Så att det är någonting jag har med mig i bakhuvudet. Ofta är det ju inte det man tror som kommer stjälpa i glaset. Det är därför vi pratar om det i studion, för då kan vi stryka det från listan sen. Har du någon avslutande reflektion kring det här, Rickard, och kring de riskerna kopplat till det här? Nej, egentligen inte. Jag håller med Niklas faktiskt, och jag tror man får... jag tror vi ska hålla koll på det definitivt, men ingenting mer än så egentligen här och nu. Och så ska ni hålla koll på EFN Börslunch förstås varje dag 11:45 här på sajten eller i appen. Med det tar vi paus för den här gången. Vi ses igen imorgon. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.